Dagen alltså. Ja, det är riktigt öppet här, för Trumpen drog ut från fyran inte att räkna bort heller. Nicke ska långt ifrån vara säker på att gå till final. Ja, han har gjort avgörande över femtet avgörande i alla fall. Men nu alldeles strax ger sig iväg för semifinal nummer 1. Hit nummer 21. Ja, det är Hancock som tar starten för Nicke Pedersen. Nicke Pedersen som skickas iväg lite grann. Nu ska vi se vad Trump har vägen. Jonas. Det är Jonas som leder. Men de kommer ju allihopa med Rosengren och dem. Och det är Hancock för Nicke Pedersen. Det är Jonas som kommer tillbaka för Nicke Pedersen. På insidan har Jason Trump gjort den sidan. Och det är Jonas som fortfarande som är uppe och hugger på Nicke Pedersen. Kan man hålla i där? Nicke åker fort nu. Men det gör Jonas också. Titta på killen. Som är uppe och håller andra plats på finalplats just nu. Nicke Pedersen ska snuvas av Jonasson. Men nu åker ut på den tredje varven. Greg Hancock före Thomas och Jonasson. Nicke Pedersen är tre och Jason Kraft. Inte mer i den här semifinalen alls. Jonasson håller fortfarande andra platsen. Nicke letar spår. Riktigt bra. Nicke letar spår. Pass om nu. Inte för ivrig nu. Utan håll koll på läget nu och var lite taktisk. Inte bli för ivrig, ställa upp lite grann där. Pedersen jagar och jagar och jagar. Drappar ni finalen, sista varvet. Här på hemmaplan, håller vi. Thomas och Jonasson tappar. Men Pedersen. Pedersen kör i kull Jonasson i Sverige. Och det är Trumpen åker åt sidan. Var gör domarna nu? Ja, de måste ju... Wow! Var gör domarna nu? Det här blir intressant. Pedersen är ju inte alltid så jättepopulär i Sverige. Jag tänkte det. Han tog en riktig in i det. Jag tänkte innan han gick in att det här kommer säkert smälla. Och det är mycket riktigt. Nej, Pedersen. Vi vinner inga popularitetspoäng i alla fall för det där. Sen ska vi väl inte döma ut honom. Han får ju ett kast där och kör rakt på. När han menar på att Jonasson står på tvären. Nej, det där ska han inte komma undan med, Nicke Pedersen. Känns det som i alla fall. Nej. Men vi avvaktar domarnas beslut. Det är de som bestämmer. Får sig en duktig tryckare Jonasson där. Det vore fantastiskt. Och blå förare är utesluten. Ja, kör man färdigt hitet nu? Det är ju, i elitserien kan man frysa hit. Jag vet faktiskt inte hur det är i GPT här, men... Nicke Pedersen är utesluten. Ja, Nicke i alla fall. Och det är helt riktigt. Nu är han arg. Ja, men han körde ju rakt på. Jo, det gjorde han. Det är ingenting att snacka om. Men... han är lite upprörd just nu, Nicke Pedersen, kan man anta. Och domarna får lite att pyssla med här uppe alldeles i slutet. Och nu ska han snacka med Nicke. He's turning left on me. Det skulle jag inte påstå att han gör. Nej, han får ett litet kast och kör rakt in i sidan på. Ta en titt ur Nicke istället. Vad kommer nu att hända? Där får han ett kast. Ja, precis. Jo då, det är inget... He's turning left on me. Han håller ju sitt spår Nej, Nicke skulle nog ta och kolla på den reprisen där. Där, det går precis rakt fram. Han går rakt över Jonassons spår. Ja. Nej, Nicke Pedersen och ni ser vad Jason Trump kommer att göra. Bara styra av banan där, för det kommer en cykel rusande mot honom. Ja, det är rutinerat nog. Wow, vilket drama! Vilket drama! Han är uppe. Han är vansinnig! Så det är igång. Första plats i Jonasson. Det är klart på final! Ingen skadegörelse på något sätt mot Nicke Pedersen. Han har kört fantastiskt här ikväll. Men det där var i tuffa förlaget. Ja, det är så fult. Så det...